de man har på den så händer det grejer. Och det är mirakel. Ja, det är inte bara hon, det gör alla i det här landet, i hela världen tror jag. De kommer att få slitna tumleder här. Det kommer att göra, när du är lika gammal som jag, då kommer det att ha så jävla ont i tummarna här så det liknar ingenting. Jag har, det har jag, fast jag inte har gjort det ens en gång. Men du skulle ha gjort det här. Med tummarna? Nej, inte mycket. Nej, nej, det gör ingenting. Ja, hon var här igen. Mirakel Onyeka, hej. Är det bra med dig? Ja. Vad bra. Hon har lite kamera, hon vet inte vad hon ska säga här också. Frågan om trivs i Sverige. Trivs du i Sverige? Det hörs inte igenom, det hörs inte det hon säger, utan jag upprepar frågan. Trivs du i Sverige? Ja. Ja, bra. Jättebra. Jättebra. Okej. Hej då. Hej då. Nu ska vi åka, Mirakel. Okej. Ja, kan vinka. Hej. Okej, du lyfter av mig. Hej min älskade fruga. Hej. Ja, men du ska vara här i huset. Ja, ja. Så får man ju se. Det går åt helvete, det går åt helvete. Var försiktig. Ja. För vissa grejer gör jag inte alls ensam. Nej. Hej. Ja, hej. God dag.